Det ser ju mycket bättre ut imorgon. Svag vind från öst så röst. Upp i 16 grader. Somewhere behind the clouds, the midnight sun was shining. Håvard had caught an enormous trout and I had lost a big one, twice. I was still a bit jealous when I woke up and went down to home pool for the morning coffee. Så du trän? Ja. På andra sidan. Jag såg en ström på den så går så. Ja. Där det kommer skum där. Där står det när den är vacker. Steady? Ja, det är ganska. Där. To find a big rising trout, a gentle mayfly hatch and a few mosquitoes before the morning coffee. It's a good indication that you are by perhaps the best trout river in Europe. Och tricket med gröt, är inte det bara att röra hela tiden? Jag är ingen bra på gröt. Om du skulle få ringa en vän och få lite tips, vem hade du ringt då? Fredrik Hamro. Jag hade ringt Jonsson. Ja, han är bra, ja. Men det gjorde han også sånn som Fredrik Hamro, at det er nesten lite fusk, for han har litt sånne aprikoter og svisker og dadler og sånne greier som han har oppi. Ja, det... Det er ikke helt kosher for meg, altså. Det skal være mer ærlig grøt. We were alone by Parkipaikajoka, a secret river in northern Finland. And there was no one here to judge us. So after the quite shitty porridge, we decided to have a better dinner. That day, a trout would lose its life. Det är lite synd att det är så, men för att det ska bli riktigt bra fiske, alltså riktigt bra fiske, så måste det vara riktigt mycket, mycket. Och vi är på väg dit nu, för det. Det är det positiva. The silver lining. Men det börjar bli ganska mycket, mycket. Där. Oj, såg du den? Upp till höger där. Ja, ja, ja. Alltså, du ser ju vaken. Det var... Ja, ja, ja. Där var den uppe igen, under busken. Oj, den är ganska stor. That trout was too big, way too big. We could have fed a soccer team with it. But we were only two men. Jag vet, alltså beställningen var ju en snygg halv kilos för stekpanna. Det blev en 2 kilos istället. Det är svårt att plocka ut de små. Nej, du är en dålig jägare. I'm usually just happy when my friends catch fish. But it had been a while since I caught a trout like that one. Quite a long while. But we were headed upstream. A good thing about sleeping by the river is that you get another chance to fish the pools where you found fish the day before. In retrospect, I'm not sure, but in that moment, I was sure. It was the biggest rising trout I've ever seen. Okay. Eller bara... Ha bara med mojo att göra. Ja. Du måste få upp din mojo. Var? För fan! Nej! Åh, nej, nej! Hur flyter flugan? Den flyter. Den är jättetorr. Den är jättefin. Ja.
Den tog! Nej, den gjorde inte. Jo! Ja, jag kollade på flugan. Sorry. Där! Oj, helvete! Ja. Tavsen bröts. Jag vet inte riktigt vad som händer. Det känns som jag gjorde fel någonting. Men du Rolf. Ja. Det här är den tredje stora fisken du blåser på det här stället. Ja. Jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Men jag är väldigt bra på att filma vakande fiskar. Jag är väldigt bra på det. Ja. Och jag är ganska bra på att få take. Ja, det är du. Ja. Det ska jag göra. Ja. Sen, det där andra, det har inte jag jobbat med. Va? Håvard said it was all about having mojo. I had no idea what that meant. When I was done with my failure, Håvard waded out into my pool. And apparently he had mojo. And a fly well known in Scandinavia as Ismopuppan. It's Ismo time. Again. Ismo hyver in. Han vet vad han håller på med. Stor. Ja, den går så tungt och så huvudet är med. Den är stor. Howard caught one dream fish after the other. It was like he completely had forgotten what we set out to do. He sure made a fool out of himself. I, on the other hand, was in perfect balance with nature. Mindfulness. I just caught what we needed in order to survive. And nothing more. Jag trodde det var den stora som klippte till. Ja, jag trodde det. Det trodde du också. Ja. 600 gram. du vet, jag är bra på matfisk. Jag är väldigt bra på matfisk. Alltså du får det deciderat finaste matfisken. Ja, det här är en perfekt matfisk. Ja. Yes. At the end of the day, I was the hero. Saving us from another porridge meal. Because we needed energy. During the day we had lost around 1 gallon of blood to the blood-sucking devils of the Arctic. Det är ju mer norskt att döda fisk. Ja, det får man väl se. Så Norge är ju byggd på döda fisk. Och så vet du, så tar man bara köpt och sköljer över det. Ja, på gasen. Här brukar vi mycket smör och olja. Det blir inte så mycket vitlök. Det blir mycket mer än man tror. Det var väldigt enkelt. Och med fisk är det väldigt viktigt att det inte blir för mycket stekt. Så avslutar man bara lite med traktens örter. I knew it was time for us to leave. Not due to the mosquitoes.
and the river was still full of fish. But a fly fisher's worst nightmare was approaching. Wind from the north. We decided to walk out, jump into the car and drive west. Just a few hours. Into the holy land known as Finnmark.